Fifth Shugo, Enafar, Sancta Precept po Rhea Becker. First may 20%, Osedan, may Iterligar, 5%. Yulia Sayer at Precept, har Sengsmed, total 45%, har 100, motivera ditt svar. Okej, okay. Om vi tittar på, det spelar ingen roll, det här är C-nivå i alla fall. Så jag skriver X då, det är Precept. Så X, multiplicera med. Det första förändringsfaktor, det sänks med 20%, så har vi 0,8. Alltså från 100, den första är 100%, subtraherar med 20%, det sänks till, så har vi 80%, eller 0,8. Det är därför jag har skrivit där. Och sen den andra blir det 0,75. Varför det? Därför att det är 100%, subtraherar med 25%. Så får jag 75%. Eller 0,75. Oj, det kliar sig i halsen. Okej, så 0,8 multiplicerar 0,75. Så får vi 0,6. Total förändringsfaktor. Det vill säga, det här är 60%. Så har vi 100%. Så drar vi med 60%. Så får vi 40%. Sänkning heter det. Så det var fel. Det måste vara 40%. Det är lite konstigt där att jag får nästan 90 där. 40 skulle det vara så.